Nej men hallå där ja, och välkomna till en ny video. Det är lugnet före stormen här, klockan är väl inte alls mycket. Jag körde klockan 2 i morse från Stockholm, så jag är lite tidig kanske. Gick fortare än jag trodde hit. Men nu är vi på plats i Trollhättan för finalen av Rally SM 2022. Det hade ju varit roligare att köra själv, men ja, nu är inte det möjligt, så jag är här och filma lite. Och idag tänkte jag vi skulle lägga lite fokus på han som vann SM i år. Han har redan vunnit nämligen med en deltävling kvar. Patrik Flodin. Ja, alltså SM 2-stridna klassen då vann han. För han är ju fruktansvärt snabb i sin Volvo 940. Och det är väl liksom han alla vill slå. Även jag. Men idag så ska vi följa med honom. Han och Göran då, hans co-driver. I deras Volvo 940. Och så får vi se hur det går. Det går säkert skitbra som vanligt. Men jag tänkte att det kan vara intressant för er. För många kanske känner till Patrik Flodin till namnet så här, men kanske inte har ett ansikte på honom eller så. Nu ska vi göra det riktigt kända Patrik för hela YouTube. Så jag bara spatserar runt lite här nu på serviceplatsen. Folk verkar inte ha vaknat än. Och ligger och sover i sina husbilar. Men snart börjar nog brumma lite här, det tror jag. Och här har vi ju Sjöbergs bil. Och den här körde sönder motorn på i vintras. Men nu har vi fått in en ny motor här. Och imorgon så ska jag och Robin med Sjöberg och köra 4 timmars race i Sotenäs hemma vid Sjöberg. Så det blir fränt, en gammal V50. Men det kommer i en annan video. Ja, nu är vi på besök hos Jakob som motorsport här. Elina och Martin och Hanna har vi där. Hallå Anna! Tjena! Tjena! Och de har ju också en YouTube-kanal. Så om ni inte känner till dem, om ni inte har sett dem, så får ni gärna gå in och kolla deras kanal. Jag kan lägga en länk i beskrivningen. Och det handlar om samma saker som du gör på min. Massa rally och sånt. Så gå in och följ dem. Det är jävligt sköj, det kan lova. Här kommer det till. Ja. Det är där. Ja. Är du där? Springer han och gömmer sig nu? Ja. Sovit gott i natt eller? Ja, hyfsat. I bilen? Det funkar någon natt. Ja du Patrik, nu är det SM-final, men får vi säga grattis för då guldet är ju redan säkrat. Jajamän, tusen tack. Jäkla skönt. Så att vi hade ju lite sämre år i fjol när vi tappade guldet när vi hade det i våran egen hand. Först ett motorhaveri och sen var det att det körde av vägen själv i finalen, så att det är extra skönt då att det klärade igår. Ja, hur många SM-guld har du nu? Det måste ju vara 4 eller 5 tror jag. Jag har ett 2006. Det är mitt första. Sen är det 18, 19, 20 och 22 då. Vilket rankar du högst? Vilket guld? Ja, men 18 det var ju roligast för då, första gången i tvåhjulsdrivet. Sen var det 19, det var ju också häftigt att göra i R5 liksom. Och de två då som är rankade lite grann. Ja, annars, vilken är din största merit tycker du framgångsmässigt? 2010 vann jag i Svenska Rally i Grupp 1-klassen då, som var liksom typ som VRC2 då. Även Finska Rally och några andra VM-deltävlingar och sådär. Så att sånt är väl liksom med på meritlistan. Och vad är målsättningen idag? Sopa rent. 5 raka. Det är väl det enda vi kan försöka göra liksom. Och sen såklart att ha kul och sladda och bjuda publiken på lite show och så. Det är ju jäkligt häftigt. Vi ser ju också när vi kör att det blir påhejade och de vinkar på, så att det är uppskattat att se en Volvo i skogen. Ja, jag tror du har nog fått många fans nu efter du har börjat köra Volvo igen. Och, ja, jo, det är mera här nu i den här klassen än om man hade åkt fyrhjulsdrivet, känns det som. För ja, där vart man ju bara en i mängden liksom. Det här är häftigare nästan. Ja, absolut. Jag håller med. Ja. Det som vi pratade om det tidigare veckan, det är Lamborghini och sånt där, det tilltalar inte mig, utan det ska vara en 940 på fullt bredställ. Ja, exakt. Ja, men vi tar lite snack efter första etappen så får vi önska er lycka till. Jajamän, får vi se hur det går. Ja. För det bästa rallyt, SS1. 10.
Då är det 60, vänster 6, 400. Litet krön, 180. Pass upp, vänster 2 minus. Sträcka 1 och Patrik ut stenhårt med en gång. Kolla bara inbromsningen i första kurvan. Och höger 6, vänster 6. Don't cut, höger 4 minus, 100. Vänster 2 minus. Höger 4, don't cut. 80. Höger 5 minus. Lite krön 70 och höger 4 plus. Och mål 250. Patrik och Göran vinner sträckan 3,8 sekunder före Mattias Hallberg. SS2 togs det ännu mer och Patrik var 15 sekunder före näst snabbt i klassen och leder nu med 19,1 sekunder. Men det var fler än Patrik som laddade. Kolla vad här, Isak Arvidsson. Men Patrik och Göran skulle stöta på problem redan i början på SS3. Häng med här. Grön, vänster 4 minus. Oj då. Akta nu så inte du fastnar. Men. Ska du dra en makaron där? Krön vänster 4 minus. Här går sekunderna fort. Höger 6, lite krön i turn, kort vänster. Och man märker även att Patrik tappar fokus under resten av sträckan. Krön och höger 4 plus. 60. Ja. Ta någonting på den här. Kort höger 2 minus. Ah, vad är det jag blir? Det är skithalt. Vänster 2 minus sen också. Jävlar, vad har det då du? Gå in i helvete. Hela sträckan var ju snorhal. Och de miste sin ledning, trillade ner till en femte plats. 7,3 sekunder efter Linus Harling. Nu är det dags för service. Vad snurrar du på? Ja, första svängen. Ja. Och så var det precis att när jag snurrade så var det en slänt. Jag stannade precis på den där, så jag stod på handbromsen. Jag åker ner här, då kommer alla upp här. Ja. Nej, så att sen när jag ser backarna så tror jag att det liksom att det fastnar. För det var ju ändå ganska uppförsbacke. Eller ja, det lutar då. Men det var typ 20, lite drygt 20 sekunder. Sen var man ju lite skärrad efter det. Så jag tappade med sen efter på sträckan. Ja. Annars känns det bra då? Ja, jo fan då. Men just den där kabelvägen, den var hal också. Generellt hal liksom. Halare än de andra. Hur lång är den sträckan? 8 bara. 8, ja. Så det är den som blir power safe, men det blir mer greppigare till andra vändan. När det blir lite uppkört.
Men det är mycket sånt här, förflyttningar. Det är lätt att bara tappa liksom bilen. Ja, men den andra etappen nu, vad är det för sorts sträckor där? Det blir men mycket krokigare och mycket alltså tempoväxlingar är fruktansvärt mycket. Och långsammare. Så att det är inte liksom det här snabba Volvo-vägar, utan... Men vi kommer ju köra några sträckor, sen kommer vi tillbaka igen och ska köra efter lunch. Då blir det bättre vägar igen. För min del i alla fall. Så då ja. Får väl göra attacken där då, om det behövs. Ja, det ska nog inte behövas. Ja, det går på, om du gör bort det så ser ni i diken eller snurrar bort det. Ja, ja, kör åt nu. Jajamän. Patrik har svårt att ta in tid på både femman och sexan. Det är vägar som inte riktigt passar Volvo. Och på SS7 ska de stöta på ännu mer problem. Rätt ut på ett majsfält. Med punktering som följd. Punktering. Är det punkat? Jag tror det. Nej. Höger 493. Det är inte så långt, det är bara att köra, va? Ja, fan också. Då är det krön 150 sen. Vänster 5 och 70. 70 och höger 4. Där är det. Krön 2. Kom igen. Ja, det är dubbelpunka nu då, eller? Jag vet inte fan. Vänta, så här va? Det var ingen höger 3 minus det där. Jävlar vad den kom snabbt. Jag tyckte jag bromsade ändå, ja. Patrik och Göran tappar ofantligt mycket tid och är nu hela 32 sekunder efter ledningen. Det funkar. Ja, vi körde ju för fan av vägen. Jaha. Rätt ut i ett majsfält. Ja, ja, men det är fan. Vi bara ger järnet nu. Ja. Det fixar du. Ja. Vad sjukt, det fanns stommen. Är det klart ändå så? Adam har hittat hit med. Välkommen. Lära tvungen. Han var tvungen. Det vankas fest ikväll. Får vi se om man lyckas knyta ihop detta, Patrik. Det blir spännande. 32 sekunder har han upp nu till första platsen. Så han tog ju mycket på SS2 i morse. Och den går ju nu i eftermiddag igen. Så ja, chansen finns. Och så var det då dags för SS8. Det som gick som SS2 i morse. Och jag tror att denna Incar-filmen är en blivande klassiker. Så häng med här nu, för nu går det undan. Vänster 5, 70. Och vänster 2 med nöjs. 80. Det är bra, säger han. Det är jävla pester. Ja, jag vet. Det är bra det. Höger 5, 80 och vänster 4. Ni får 3 plus. Till krön. 400. Bra, håll in. Det är kort höger 3. 30 och vänster 2 plus. Höger 2 plus. Smalare. Och den öppnar 4 sen här. Halvlång. 40. Vänster 2 minus. 200. Höger 6, krön 30 och vänster 4.
60. Lite krön. Höger 6. 300. Kort vänster 4. Krön 250. Vänster 5. Minus nypen. Och höger 5 plus. 70. Vänster 5 plus 80. Höger 5 minus 60 och vänster 6. Höger 6 minus 120. Höger 6 plus 150. Pass upp. Lite krön. Höger 4 plus. Lite 3 plus. Kommer det framåt. Och så nypen 3 plus. Det är vänster 5 minus. Nypen 4 plus över mål. Fan vad bra. Ja. Patrik stiger nu på senaste sträckan, alltså det är helt sinnessjukt. Han åkte ju sjukt fort förra omgången liksom, åkte han 55. Och nu åkte han 39. 39, så han sänkte sig liksom med 16 sekunder. Helt sjukt bra kört alltså. Det är imponerande alltså. Det blir intressant att se han komma nu på SST, Power Stage, Kabelberg. Vänster 4, plus nyper, kort höger 3, krön 40, höger 4 och... krön och höger 5, 80, höger 5 minus till vänster 2 plus, och den nyper. Och nu är det Volvo 940 i skogen, Per. Patrik Flodin har ju kämpat i uppförsbacke hela tävlingen och har inför den här sträckan en ledning på 5/10 över Christian Johansson. Vi gjorde vad vi kunde i alla fall. Ja. Så att, mycket troligt så kan det här vara Flodins femte raka SM-seger. Det var jäkla skönt att kunna hämta hem det här om det vi lyckas. Det var ju ett jäkla... Ja, tappade mycket där på punkteringen och snurren här i morse. Så att, men annars har det gått bra. Så att, men det här små misstag, det är, jag har varit förskonad tidigare. Så att, hur gick det här inne då? Fick du till det här? Ja, jag tycker det i alla fall. Men då så, grattis och seger. Och Patrik Göran lyckas alltså vinna trots allt. 22,1 sekunder för Linus Harling och 26,5 sekunder för Christian Johansson på tredje platsen. Ja, det var lyfta på hatten. Riktigt, riktigt bra kört. Jaha, Patrik. Stort grattis. Ja, tack så mycket. Det var liksom inte som jag hade planerat det här. Nej, det blev en lite brokig resa. Minst sagt säga. Började ju skitbra med, efter två sträckor så kändes det liksom att man hade det här i sin ask. Och sen en liten snurr på trean och fastnar då liksom där och tappar massa tid. Och sen åker vi vidare efter servicen och så ska vi köra sträckorna ner mot Göteborg. Och det är absolut inga Volvo-vägar. Så att, jag gjorde allt vad jag kunde där också, men det gick ju knappt att ta in någon tid. Sen visste jag att sista sträckan, den hade vi skrivit in i noterna att vi skulle ha som attacksträcka. Här går det i alla fall att ta någonting. Och då hade jag lite väl överladd och får och kör rätt genom ett majsfält. Och slog punktering då. Så att tappar ju 25-29 sekunder där också. Så det trodde man inte var möjligt när man kom till servicen att man skulle hämta hem och vinna rallyt. Men det gick, vi gjorde världens superladd och tog igen mycket tid på långsträckan. Då är det kul att vinna. Ja, det var ju helt otrolig tid där på sträcka 8. Men jag sa det innan, alltså,
är det någon sträcka han kan ta in på tid, så är det den, i och med att du satte en sån jäkla kanontid. Ja, jag hade ju kört den innan och jag visste ju att det här är ju en sån där som jag gillar liksom, och som passar Volvo framförallt då. Och då vet du, vi sa, vi har ju inget mer planerat i år nu, så att vi får ta och rikta bilen då, eller så provar vi och laddar lite fan och se om det kan sätta lite stress på dem. Ja. Och så lyckas det. Ja. Ja, du var väl sträcksnabbast, eller du tog ju, ledaren tog du med 27 sekunder tror jag, om vi räknade rätt. Ja, det är ju ganska makalös. Ja, det var marginal. Ja, visst. Ja. Ja, jag förstår att det är nog en av dina, ja, sträcker du mest nöjd med över den här, ja, säsongen tror jag. Vi hade ju ett sånt här rally, det var 2018 när jag åkte BMW. Jag låg efter då också, hade ju fått fel på växellådan eller var det någonting. Det var 2-3 sträckor kvar. Det var i Hässleholm och går ju och hämtar hemmet och vinner med minsta lilla marginal där också. Så att, ja, du hade väl bara fyrans växel? Eller ja, var det var något sånt där. Och, ja. Fan, var... Då åkte du jämnt med dem. Och så fick vi världens, ja, flyt där på Hovdala, vet jag. Så att det var samma känsla här. Ja, det är väl det som gör att man fortsätter med rally, att man orkar hålla på. Liksom. Ja, det är de här sköna urladdningarna och ja, liksom, visst. Adrenalinet bara pumpar. Ja, för vi har inte riktigt fått det där i år när vi har suttit och kört lite halvt på säkerhet. Och fokus har varit att vinna tävlingar och inte liksom utmana sig själv, för det har inte behövas. Men nu fick jag ju liksom behöva göra det för att ta i kappet också. Så att det, och det, hade, det var liksom målsättningen att få lite adrenalin och få lite pump igen och få känna jävlar när man kör. Och det, då är det kul. Kan du avslöja något om nästa säsong? Det kommer nog, det blir i alla fall SM och det blir kanske med Volvon. Vi går och funderar på om vi ska prova R5 igen, men jag vill helst inte göra det, för att det är mycket roligare i den här klassen och det blir bara svindyrt och jävligt jobbigt. Massa mera press i, det blir liksom hypat där i R5-gänget och det blir inget mera, nej, förutom PG då. Det är bättre att PG kommer ner och kör i våran klass. Ja. Jag håller med. Nej, vad du än gör, du får absolut inte byta klass och inte sluta med rally. För nej, det är ju det här som du är, liksom, är ju liksom moroten med, ja, och det är ju för mig, det är det jag vill slå. Liksom. Ja. Det är, om inte du kör så men kommer så, inte ett SM-guld vara värt något, tycker inte jag. Liksom. Nej, utan det är ju... så ser man ju med många här. Det är, de är ju hackiga här på vissa sträckor och de provar ju, de skrotar ju bilarna. Så att det är ju jag måste ju nog vara en morot för många liksom, att ja, de vill ju slå mig, helt klart. Och det höjer dem också. Alla blir bättre om man måste prestera. Verkligen. Ja. Ja, så det svenska rallysport behöver dig. Jajamän. Ja, men stort grattis åt igen och så ses vi på festen. Jajamän, tack. Ja. Ja, det var allt för denna gången. Stort tack för att ni har tittat hela vägen hit. Och gillar ni filmen så glöm inte ge en tumme upp. Ha det bra så länge. Hej!